Herr Lagerqvist gata 27. Vi är på 2, 27. Sjuvan. Det här ska jag Natchmund. Man snackar inte överhuvudtaget. Som har den där dörrukten. Ja, nu står vi till där. Va? Då står vi till där. Den blir besiktad. Precis, de har besiktat de här precis. Nice. Jag säger inte ens vilken våningsplan vi ska gå till. Nej, helt tyst. Så kommer man vara åt i genom kodblicken där. Ja. Alltså att det är så en... Ja, det är en mysterium. Kissa som inte snackar.